All right allihopa, vägen till Unreal är zero build. Jag måste upp 50% till för att komma till samma level som Viggan, samma procent. Så att jag måste dubblanda och döda 57 personer nu så att jag kommer 50% mer. Och sen kommer Viggan in i gamet med nu. Så vi kan spela tillsammans igen och kötta upp Unreal. Så att gilla videon, prenumerera på ringklockan. Detta är video nummer 4 tror jag. Vi ska se om jag dör nu direkt eller vad som händer. Nu ska jag inte vinna, nu måste jag landa, döda typ 5 personer och sen hoppa och dö så jag och Viggan blir samma procent. För det är så skumt att vi blev olika procent alltså. En död. Jag är så ovad att skjuta det där skräpvapnet. Det är så dåligt. Okej, vi har dödat en. Vi ska se. Jag måste döda. Man går inte så träffa, du vet. All right, vi har dödat en. Kom igen. Ge mig en AR. Hur många så har vi? 5 kills. Jag hade keffas i siktet också. Så nu stod siktet var, eller? Vad fan är alla? Men alltså vad gör han? Varför står han och gömmer sig? Jag är ärtgärna, okej. 2 kills, jag behöver 3 kills till. Jag behöver 3 kills till och sen måste jag hoppa och dö allihopa. Viggan, kan hon be Viggan svara och skriva i streamen? Det är topp 50 nu med. Borde jag döda 2 till hoppa och dö eller? Kolla på den här. Oh, jävla. Oh, see you later, dude. Okej, okay, 3 kills. 2 kills till, eller? 60% behöver jag få. 60% behöver jag få, mina vänner. Det här känns jävligt risky. Titta fram då. Får man poäng om man dödar bossen? Vad är han då? Nej, okej, vi ska kolla nu. Okej, hur mycket poäng gav det där? Jag fick jag måste döda 3 pers till i landningen. Okej, en till snabb solomatch, sen kör vi med Viggan så vi kommer upp till platt. Wow. Okej, där är en. Nej, vi kan inte springa ut där, för fan. Kom igen. Vad fan är de? Fuck. Kom igen, 2 kills. Jag ska nog plocka 4 till, va? Eller 2 till. Så, nu kan jag dö, va? Nu borde jag kunna dö. Detta borde vara 30% eller? Hur många procent? Viggan var 82 sa han. Yes, perfekt! Nu kan jag och Viggan köra loopa, let's go! All right, nu är Viggan med! Vi har snart lika poäng så nu kan vi köta tillsammans. Nu har inte vi kört så mycket, så vad ska vi? Vi Alltså säg inte hålet. Du kan inte säga hålet, ärligt talat.
Nej, jag vet inte. Vad ska vi jobba här då? Nu är vi ändå sent. Okej då. Alltså grejen är att vi... Eller ska vi ner här? Fatal. Jo, vi kör Fatal. Fencing menar du? Ja, det heter det kan vara. Alltså grejen är att nu måste vi komma in i det här, för du och jag är ju build. Vi är ju buildmates. Så att nu måste vi komma in i det här ordentligt. Alltså jag har kört så lite zero build i mina dagar. Wow. Men... Säg! Smälla! Det är jag, snyggt! Han ska inte få, men vad gör han? Ett kill till mig. Va? Bakom mig, Kevin! Va? Hoppa in i bilen! Kör! Jag är dobbe! Det är jätte, det kommer ännu fler nu. Kommer två till. Ja, vänta, de är ju bots, kolla på dem, de är ju bots. Ja, men håll käften nu så lös jag där, okej? Okay? Här, du kan resa mig. Ja, vänta. Jag är så ovan med att stressbilda när det är nobil, alltså ja, jag har fan ingen koll. Alltså man bara hoppar runt som en idiot och så kan man inte klicka så fort och man bara... Ja, men lugna dig. Ja, jag dör nu. Ja, men då får du dö, för jag ska upp mitt HP nu när det är nobil, alltså jag tänker fan inte springa och dö. Nej. Vad är det här för jävla bot? Nu dör jag. Ja, du får dö nu, för jag kommer inte... Nu, fot! Jag kommer! Nej! Nej, alltså det är alltid så. Oh. Sen du ligger ner. Kom! Alltså, börja inte bråka med mig det första du gör, jag svär. Nej. Börja inte bråka med mig det första du gör, Viggen. Jag blir... Reboota mig nu. Du har 3 sekunder på det. Tyst. Det är läskigt, man kan bygga in. De är ju sämsta i block. Oj! Hej, hur är det alltid du gör? Kommer han resa där eller? Resa dock, ja. Måste fixa mina... Oj! Han stack, som en avlöning. Hade du inte sikte på snipen nyss? Jag kör! Haha, kom! Vänta här! Kom till mig, jag ser han. En toppe! Lugn! En till! Kör! Hoppa in Viggen! Yeah! I'm so good at this game. All right, loota fot nu då. Det finns sån hoppistrej där. Har du lagt i större mag förresten? Ja. I outshotgarna? Nej. Då får man 12. Nu är han med! Jag skjuter dem! Han är död! Det kommer en till! Ett hopp på mig. Jag kommer. Han är död. Ska man ha drummag? Du ska lägga in full stukt mag, ja. Och sen då på den andra? Två stycken. Hipfire, eller vad ska man ha? Ja, den går ju rakt ju. Jag stackar på sån här bunker så får du stacka 3 epots. Okej? Okay? Jag har 3 mini-epots. Där hoppar de nu, Viggen. Ja, jag ser dem. Jag kommer snipa dem. Ha. Ja, lugn. Nice, snyggt Viggen. Vadå, just en no-scope-bugge. Ja, men man måste göra 3 skott för att han ska dö. Åh, träffad! 116 Viggen, skjut han! Förmodligen. Nej, han tar sin polare. Jag går in då. Alltså, din jävla fruga den, låter fan död alltså. Hon låter som en jävla zombie. Nu får du sluta låta som en zombie. Döda. Snyggt. Nice jobbat. Ta han, du får chocken. Ja. Vi har 11 den kills. Den vill vi inte ha. Kom vi, ej! Om vi tar flygande ön så får vi, alltså procent, kom. Nice, Viggen. Snyggt. Eller sitt stilla, du är jättesnäll. Jag ser ingenting. De kommer bakom dig med motorcykel. Du får sitta still, kompis. Men Viggen dödade alla. Shit. Här är Guldisson ju. Gå upp och ta fort, kom. Han är här nere någonstans. Ett hopp alltså. Nice. Då. Kom. Det är träffad. Ett hopp är död. Ah, nice. Kom. De har kortet här. Här, där nere. Där uppe. 105. Blinger. Efter dem. Lugn. Nu. Han är i busken ju, det var inte ens du! Han är sjuk! Jag snipade den andra samtidigt med. Helvete vad jag dotten sitter. Nej. Nej, lugnt, håll. Det är lugnt, håll. Nej, han till. Oj, wow. Håll nu. Tänk på att den laddar ner. Jag vet. Ja, jag vet, men... Om du restar igen nu så fortsätter det där du var, Viggen.
Ja, jag vet. Men han kommer komma. Där har det var sista. Jävla tröger. Hur mycket fick vi? 21 kills hade vi. Ja, du sprang själv hela matchen. Ja, det vet jag inte om vi gjorde, men nu är vi på match nummer 3. Det blir match nummer 4, för jag hoppas jag dog 2 guldmatcher bara för att alltså. Kommer vi, alltså, så du menar att vi kan inte ranka platt på den här matchen? Kan vi inte ranka platt på den här matchen? Var vi guld 2? 87% guld 2. Nej, jag tror inte vi kan det. Jag landar inte hålet, jag landar perfekt för vapen här. Alltså jag gjorde en... Nej, men vänta lite. Jag har det sämsta siktet med, lugn dig igen. Jaha, hoppar du ner i hålet? Ja, men det skulle vi ju. Ja, men jag sa att jag Nej, jag sa sen att jag bytte ju lyssnummer över, eller? Jag sa ju att jag landade uppe högt nu. Men det är klart att jag kan byta, ni hade bra... Det gör du och jämt. Aldrig gjort. Menar du allvar nu att du hörde mig säga att jag landar uppe, så hoppar du ner när jag säger att alla hoppar ner. Du är riktigt trög ibland. Jag landar på ett vapen. Han är så jävla trög alltså. Jag sa att jag landar här uppe, sa jag. Hon gjorde ett käften! Nej, turtle. Där i tårna. Så dödar man alla, Viggan, okej? Ja, visst, du kommer smygande som en liten... Vad gör så du? Dödar man alla, Viggan! Ska döda han här med? Okej, okej. Var det inte det? Jag trodde det där var rätt väg. Nej, man kan ju gå in där så man kommer ut där. Alltså, shit. Du måste börja lyssna. Nej, jag har käften! Du hoppar ner och dog av noobs. Nej, det här funkar inte. Nej, det här funkar inte att du har stängt jävla ärtgärna. Ja, men du, vet vad du har gärna? Nej, lägg av. Du har Valmosjö, gärna en sån liten... Nej, stäng din käft nu alltså. Jo, han är här, jag skojar inte. Nu behöver jag en bot. Jo, det är fan den där. Vad sjukt. Du måste bara lyssna på mig. Så han är död. Alltså jag ska bara... Alltså Viggan, ärligt talat. Hur mycket ska jag behöva carrya dig? Go to the next game, stod det. Han sprängde sig själv här nere. Kom nu, Viggan. Alltså på riktigt. Hur mycket ska jag behöva carrya Viggan, men ärligt talat. Viggan, det kommer 2 till, då. Jag dödade alla. Du dödade inte käft och en kill, mannen. Viggan är lättkränkt, så att... Det, eller han men vad är, säger du? Skjut han! Skjut Viggan! Skjut han är där! Skjut han! Ett uppe. Skjut han! Nej! Nej, vad fan händer? Det här går inte bra, du. Jag har inga skott. Ha. Jävlar vad panikade han! Vad gör han? Han kastar 17 bunkers. Jävlar vad panikade han! Han kastade 17 bunkers! Men det är någon som snajpar. Det kommer folk nu. Ja, jag måste ladda om mina shotgun och grejer. Jag har ingenting. En död där. Vad är det som händer här, Kevin? Vad fan är det som skjuter på oss? En till död. Men det är ju bottar du dödar, mannen. Jag ser dem där nere. Jag ser igen. Träffad! Alltså det är så mycket lök här. Oh! 110. Nice, du knockar han. 110? Jag kör det sämsta siktet med. Ska du ta den här grejen? Jag... Var dödar du han som har kronan? Men jag vet där, inte. Där. Nej, jag vet inte var han dog. Uppe på berget, tack Kevin! Jag måste heala, Viggan. Oh! Jävla HS-hypan, kom. Nej. Upp på berget igen. Nej, det gör de inte heller. Jag kan inte få min sån uppfylld heller, min sån laser. Vart är de? Har vi minus eller någonting? Nu kommer bil! Jag kastar in lite bunker så vi kan ta. Nej, Vives episk inte. Åh! Så ja. Och kom banken. Och kolla min banker, det kom perfekt pistomen så jag kan gå in och sätta mig och hila, ser du? Åh! Dödar du alla, eller? Ja, dödar en. Nej, det är fler här. Det är alltså det är en. Där är de. Vart? Här, oh! Jag missade skottet. Nej, min mus, lägg av, jag säger svär. Knockad. Alltså, min mus har börjat lagga, Viggan. Avis, alltså, nej, det behöver inte vara. Nej, det är folk. Jag försöker bygga. Lugn.
Alltså min mus! Han sköt mig i foten. Nej. Det är en tysk jävel. Han är i det huset där. Jag vet. Vänta. Kan du ställ upp då ditt lilla as. Bygg en ramp så du kan skjuta. Ställ upp på papplöjet. Nice. Och du kan reboota den här fort innan zonen kommer med perfekt. Du får Peter för han är mest lik dig. Nej, vad säger du? Jag skojar. Alltså, vi har en speciell jargongstream med jag och Viggan, okej? Okay? Vi har en speciell jargong, okej? Okay? Så att ni får aldrig tro att vi är seriösa eller att vi blir sura på varandra på riktigt. Utan vi har en speciell jargong när jag och Viggan spelar, okej? Okay? Alltså, när vi blir sura på riktigt spelar vi inte på 3 år. Viggan kallar mig för stammumrik, okej? Okay? Har jag? Ja, du sa din jävla stammare, sa du. Nej, jag har aldrig sagt, men vi ljuger. Och jag sa, och jag säger att du ser ut som Peter Griffin. Okej, okay, Peter Griffin i facet. Jag ser dem inte dock. Haha! 110! 110 igen. Nej, fan vad du ljuger! 110 igen. Igen. Men vad du... Det är jävla dum i huvudet. Igen, faktiskt. Nej. 121. Ha? Igen. Men jag slutar nu. Jag vet inte linan. Okej, alltså, jag träffar faktiskt han igen. Men snälla. Så, han kom upp i luften. Han kom i luften. Det menar du inte. Jag sa precis den jävla ärtelken. Han kan landa height. Ta vi igen. 35. 35 igen. 35 igen. 35 igen. Igen. Men vadå igen? Nej, det är på. Där. Nej! Nej! Dra. Stick, Vigga. Jag kommer snipa dem så fort jag ser dem. Kevin! Men ja, men jag ser... Hjälp! Men jag ser... Jag gör allt själv! Jag missar skottet. 121. Kom igen, Vigga. Vi tar det här, det är lugnt. Nej, det är två stycken till sen. Jag kommer drive-bya. Kommer att ta igen. Hon 100 på båda väggen. Jag ser den, vänta. 110. Nej. Ett HP. Han har den mythic shotgunen. Ja. På mig båda två. Åh, 300. Han är inne. Det är bra jättekul. Ja, det var den sista. Jävlar, vad vi dödade den här matchen. 310 i facet, 14 kills. Vad fick vi? 23 kills. Ser du? Man får bara 89. Vi behöver en till. All right, nu är det sista matchen i denna videon. Nu kommer vi nå platinum oavsett vad vi typ gör. Så att gilla, dra en kommentar vad du tycker om Zero Build. Vi kommer köra Zero Build turrar och vanliga turrar med, så att vi får se vad som händer. Kollar på förra matchen igår? Nej. Landa på i detta. Du bestämmer inte över mig, Viggan. Nu är du som lyssnar på mig. Okej, kan vi lyssna allvarligt nu? Landa detta huset så kan vi gå in och ta botten. Okej. Okay. Så vi har vapen. Hey. Okej, det är en som landar. Men Garank, vi har precis börjat, så vad fan är vi guld? Ta Peter Griffin nu. Det är inte Peter Griffin här, men okej. Okay. Kom. Akta! Oj. Jag tar shotgunen, Vigga. Nice. Öppna valvet där. Jag ska ta. Aj. Skjut den, Vigga. På mig. Skjut den. Nej. Alltså vet du, han hade 40 HP. Hur många sådana hade de? Du vet, de var så open när de kastade in klinge. Så jag stod ju med en hylflaska. Så jag tog i en skata. Nej, men vänta lite nu. Vi rankar nog på denna. Alltså, blev vi platt på den här sketmatchen? Nej! Vi blev inte platt. Okej, det är bra. Ja. Detta lätt blir sista matchen i denna videon. Sen borde vi nog platt om inte Viggan gör bots nu igen. Och få en klinger i ansiktet. Jag tar vapen här uppe så ska jag skjuta alla, för jag är först hit. Det är jättemånga, Viggan. Det är jättemånga. Hoppa ner och ta vapen under dig nu. Han kommer under dig precis. Jag dör nog, skjuter på mig.
Skjuter någon på dig? Nej, men jag dör nu då. Där inne är han, dödan. De är under oss, jag hatar det här vapnet. Trackad. De är under, jag har inga skott kvar. Nej, han slängde den på mig. Jävla skit, jag hatar. Kom hit. Åh, du är jättelångt borta. Nej, jag kommer. Åh, jag hatar de där. Alltså, seriöst. Jag hatar Klingers, alltså. Speciellt i Nobil. Han är låg. Gå där. Hoppa upp. Så att jag måste kötta, så att jag har ju tappat... Han är här inne. Akta! Jag dödade dem! De rensar! Nu rebootar de någon så du får snabbare. Ja, men ta det lite... Ta mig på ryggen och kasta... sätt. Wow! Men nu gör du ju som jag inte får göra. Vart... Säg vart de är först och främst. De tar bort den, va? Det får de ju inte göra. Nej! Men! Vilket jävla dåligt aim! Jag får inte ta bort den. Jag skyddar dig, Kevin! Tack. Alltså, de är jättenubbs. Akta bakom dig! Ja. Bottarna, döda bottarna. Wow. Wow! Nej, det var bottar. Nej, det tolkar jag. På mig! Woo! Är det Kevs the carry? Kevs the carry. Ja, du dödade dem när de var i toppen, men det är bra. Snyggt. Kevs the carry. Kevs the carry, Kevs the carry. Ja, fan. Jag kan inte ens hoppa, killen. De är på mig. Alltså att det är sikte på den här, vet du fan. Det är lite bajs. Vad fan är de som kommer bil allihopa? Du dödar väl en av dem? Där! De tar den där, cash! Ja, förlåt. Kom ner i golvet och fixa dina grejer. Vet du Griffin? Ett HP! Nice. Han ska inte köra med Kross. Fan, han är nog. Mana. Men det är alltså problemet är att du springer och solo och dödar mig. Hej! 116, du såg bra! De är i marken! De är i marken väl? Oh my god, Kevin! Ta mig! Aldrig livet. Alltså, Viggan, vad gör du, mannen? Varför sticker du? Nej, jag trillar. Du måste ta dem. Har de här? In i busken. Skjut den! Men träffa skottet då, ditt lilla arsle! Han är i busken på mig, ett HP! Ett HP. Oh. Nice. Fy fan, vilket jävla sketen AR jag har. Skotten hoppar ju som jag vet inte vad. Döda. Epic. Ja, men jag kan inte sikta. Jag svär, jag kan. Alltså, ärligt talat, jag missade alla skott, Viggan. Du dör av han, eller? Han död. Vad är du dog av han? Ja. Nej. Men, alltså, jag... Vilken jävla soppa! Det är en sån soppa, jag lovar. Du kan ta mig bakom ventilationen här. Sitter bakom denna. Oh! Nej, vänta, aj. Hey daddy Lila, won't you come to New York City? Jag hittar inte honom. Men det är bara söka Kevster. Han kanske bannar hos mig. Då är du kanske bannad, ja. Na, han dog i stormen, lille nubben. Ja, han dog i stormen. Ja, det gjorde han. Vad rankar vi nu då? Video nummer, vänta, guld. Det är alltså rank, ver,
guld, plats, fyra videos. Attans, vad sköna grafikinställningar jag har. Jag low på allting med min vän. Okej. Okay. Vi blev platinum! Woo! Många procent, jättemånga procent. Åh, jävla 71%. Gilla videon allihopa, nu är vi plat. Nu borde det bli lökare dock.